Vi ska fortsätta med en vals utav valskompositören Emil Valteufel som heter Estudiantina. Thank you.
Idag ska vi spela en Rheinländer av Walter Hirsch som heter Susanna. Jag kommer fram till att det är dags att spela ett potpurri och idag har vi valt ett potpurri på Evert Taube-melodier med lite sjöanknytning som heter På kryss. Thank you.
Vi avslutar med en marsch utav Hermann Blankenburg som heter Einzug der schneidige Truppen. Fortsätta med en polka frances av Philipp Farbach, den yngre, som heter Im Kahlenberger Dörfel. Thank you.
Det blir ett potpurri på tre sjömansvalser av Kaj Gullmar med titeln Från Kaj till Kaj med Gullmar. Fortsätta med en liten, vad ska vi kalla den här biten, den heter Lassi och har några år på nacken, men ni känner säkert igen den.